Som vi ser så har koreanerna tagit vid där japanerna slutade och gjort en rent skräddarsydd bil. Ja, vad är det då som är bra med den här bilen? Ja, svaret måste bli inte speciellt mycket. Visserligen så har den en liten inneficka med plats för plånboken. Det är bra. Men den sitter ändå lite väl trångt över axlarna. Därför så har koreanerna vinkat om en ny variant i höst. Den blir dubbelknäppt och kommer i ett praktiskt stretchmaterial. Och nu kommer det att handla om vår miljö.